En bilmin skada i värde från 164 000 kronor till 70 000 kronor på 6 år. Bestäm den årliga minskningen i procent. Så vi gör likadant som vi gjorde från de förra uppgifterna. Så har vi gammalt pris 164 000. Multiplicera med förändring, minskningen, upphöjt till 6. Vi skriver 6 än så länge. Varför är det? Då har vi skrivit 6,0 där. Därför att vårt svar ska vara en decimal. Okej, vi avrundar en decimal. Lika med 70 000. Okej, så om vi dividerar båda led med 164 000. Så den här blir 1. Så har vi x upphöjt till 6 är lika med. Och blir det 70 genom 164. Eller om vi tar med 2 då. 2. Så har vi x upphöjt till 6 är lika med 70 genom 82. Nej, 35. Inte 70. 82. Så det blir lite enklare. Okej. Okay. Och sen tar vi sjätte rutan ur av båda. Så får vi, de tar varandra här. Så har vi x är ungefär den här nu då som vi kommer att göra. Så får vi 6 shift pilen då, och sen parentes 35 dividerar med 82. Så får vi 0,87. Varför det? Det är att det är 2 decimaler. Därför att den här sexan här som jag har påpekat innan. 6,0 det betyder vi har 2 värdesiffror. Så vi måste ha 2 värdesiffror på vårt svar. Så det betyder att den årliga minskningen är ju från 100 blev det 87%. Det här ju motsvarar 87%. Så det måste vara, om vi skriver svar här nu då, måste vara 13% som är minskningen. Ganska mycket.